Nu så ska vi väcka liv i en legend igen och igen och igen, för det verkar aldrig ta slut. Det handlar om Elvis, Elvis Presley, som nu är tolkad på ett nytt sätt av 5 svenska tjejer. Men vi ska börja med att lyssna på legenden som kör låten In the Ghetto som han är så känd för. Så ska ni så småningom i slutet på programmet få höra den på svenska, men så här låter originalet. Well, the world turns, and a hungry little boy with a runny nose plays in the street as the cold wind blows in the ghetto. And his hunger burns, so he starts to roam the streets at night, and he learns how to steal, and he learns how to fight in the ghetto. Then one night in desperation, the young man breaks away. He buys a gun, steals a car, tries to run, but he don't get far, and his mama cries. As a crowd gathers round, an angry young man face down in the street with a gun in his hand in the ghetto. En text som egentligen är lika aktuell idag som den var då. Jag tror det var nu, om jag förstod det rätt, 1968. Och tyvärr får man säga att texten är lika aktuell. Getton finns fortfarande mer än någonsin. Och nu så sitter jag här med 5 tjejer som har tagit sig an Elvis. Det tycker jag är modigt gjort. För det är ju faktiskt en legend som alla vet hur det låter. Vi kan väl börja med att ni får presentera er själva. Ja, Camilla heter jag. Som sjunger? Yes. Ja. Sanna heter jag och jag spelar lite bas och lite gitarr och lite munspel och lite allt möjligt. Och piano också. Ja, jag heter Lisa och jag spelar också bas och trombon och piano och lite allt möjligt. Vi turas om lite. Ja, praktiskt. Ja. Jag heter Maria och jag spelar trumset och slagverk. Och jag heter Josefin och spelar gitarr och körer. Ja, det är ju häftigt tycker jag att ni vågar ge på det här. Vad var det som gjorde att ni valde Elvis? Ja, det var faktiskt en kompis till mig som heter Malin Hylfer som är kompositör. Och hon sa att hon tyckte att jag borde lyssna in Elvis musik. För att det finns vissa låtar som man liksom kan plocka ut och så klä en ny musikalisk skrud med andra instrument och ja, kanske helt annat stuk och så. Och så funkar det för att låten i sig liksom, ja, men tillåter det. Och jag skulle tänka så här, den inte gör det för alla vet hur det ska låta. Jag förstår hur du menar, men det har nog aldrig varit något problem för oss. Vi låter ganska annorlunda än Elvis. Vi ser ut annorlunda. Jag har en helt annan röst såklart. Så det blir vår grej. Och sen heter ni annorlunda också. Precis. Fröken Elvis. Ja. Men det är ändå modigt tycker jag av er att göra det. För att det kan ju gå åt 2 håll. Dels så säger man att man får en helt ny tolkning. Inte bara i musiken utan i texten också tänker jag. När det blir i betongen på svenska. För den har ju bäring på vad som händer idag, verkligen. Hur tänkte ni där? Alltså, med alla våra texter som vi framför så är det ju så att de kommer närmare på ett annat sätt. Tidigare, när man har lyssnat på det så... Ja, man blir ju mer och mer van vid originaltexterna, kanske. Men nu så är det som att det blir mycket närmare, liksom. Så att, ja, det är väl det som... På en annan innebörd när man får sitt eget språk. Vem av er har skrivit? Just den här är en kompis till oss som heter Lisa Linder. Och annars så har jag översatt det mesta. Är det någon av er som har liksom fått det med modersmjölken eller hemifrån? Elvis. Ja, det är det. Du har föräldrar som har älskat Elvis, eller? Nej, faktiskt inte. Hemma har det varit mycket Bob Dylan och sån musik liksom. Men det är nog snarare min mormor tror jag som har influerat mig faktiskt. Men jag har lyssnat på honom sedan jag var 8 år. Jag har inte kunnat sluta liksom. Det
bara fanns där när du var liten och sen så följde det med dig. Ja. Vad har du för favorit? Är det här en av favoriterna? Ja, alltså det beror lite på. För mig har det varit så att jag har liksom följt med i hans ålder också. Mm. Så att när han var runt 20, då gillade jag de låtarna som han då gjorde när han var runt 20. Så att det, man följer med. Liksom. Man, det är det som är så bra med hans grejer som han har gjort. För att man kan, liksom, man kan ändra sig och så har man lite olika favoriter. Och så. Mm. För ni är ju så musikaliska allihopa. Om man tittar på låtarna, hur de är uppbyggda. Du som är slagverkare till exempel. Vad hittar du i det här? För det är ju, verkar ju bara fortsätta. Det är sådana evergreens på något sätt. Ja, ja, men precis som Camilla sa så är låtarna, de får evigt liv på något vis. De är så tidslösa. Mm. Och vi som med det här bandet kan göra de låtarna idag. Precis som han gjorde då för många år sedan. Liksom. Mm. Och det, vi gör ju våran grej. Det låter på ett sätt när vi arrangerar musiken tillsammans och vi har våra idéer av hur det ska, vad vi har för bakgrunder också, vad vi har spelat tidigare och liksom, sådär, vad vi tillför. Så att, ja, vad har ni fått för reaktioner? Bra! Ja. Nej, men det, men de flesta är nog väldigt just positiva till att det är på svenska, tror jag. För att, eller det är det vi får höra mycket. Ja. För att, just för att det kommer närmare så blir det, ja just det, det är det här den här låten handlar om. Sådana reaktioner har vi fått ganska mycket. Mm. För att jag tänker också att ni är unga och sen så är det din mormor som du fick det med. Har ni en sån bred publik? Ja, verkligen. Det är ju allt ifrån små barn som spelar in egna små videos till våra låtar som sjunger liksom till äldre. Så det är verkligen helt blandat. Elvis är ju själv en sån där ibland lite missförstådd artist. Mm. Och när man lyssnar på den här låten så förstår man hans sociala engagemang, att han aldrig egentligen glömde varifrån han kom. Mm. Men ibland får man ju en ganska skev bild av vem han var som artist. Mm. Ja, visst. Ja, men han hade ju ett liksom lite struligt privatliv. Mm. Så att det är väl det som man tänker på då. Men och musikaliskt hur han dog och det var ju liksom ett tragiskt liv på slutet. Verkligen. Men det fanns ju också den här engagemanget för människor som hade det svårt. Jag tänker också på Elvis som person. Är ni lika liksom fascinerade av honom eller är det musiken framförallt? Jag tror att vi har... Han är ju fascinerande. Ja, och sen så är det som vi har grävt mer och mer i hans historia. Och då blir man ju bara... Ja, precis. Vi gör en föreställning där vi knyter in alla låtar och så pratar om Elvis och vem han var och så. Så att då har man ju fått gräva ner lite i det. Och det finns ju väldigt mycket bra sidor och lite sämre sidor, som hos alla. Men... Har ni varit i USA och gått i hans fotspår? Ja, inte i Memphis. Eller i... Men i USA har vi varit och spelat. Vi var ju repade in inför skivan, så åkte vi till USA och repade i 2 veckor. Mm. Det var fantastiskt. Mm. Ni måste ju åka dit och gå där i Basin. Ja. Vi hade tänkt det, men det blev, vi fokuserade på att göra en skiva istället. Ja. Men det hade, absolut. Det får ni göra nästa gång. Ja. Hörrni, vi ska ju få avsluta programmet med er låt I betongen. Som är In the Ghetto, fast i er tolkning. Det ser jag fram emot, för jag har hört er repa. Det lät jättebra. Under tiden som...